Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Anders förråd. Idag så tänkte jag att vi ska gå igenom hur man sätter avståndet mellan sin tändspole och svänghjul. Principen är likadan egentligen oavsett vilken maskin man har. Så att vi sätter igång. Häng med! Dagen till ära så använder vi oss av min tvåhästars Breeze-motor från 1973. Det här är en riktig liten pärla som jag renoverade för några år sedan. Jag har lossat en skruv i ovankant och två här på sidan. Så får man loss fläktkåpan här. Principen för att sätta avståndet mellan tändspol och svänghjul, det är likadant oavsett som i det här fallet att man har en, vad man kallar för stående motor. Alltså där axeln går ut horisontellt. Eller om den sitter på din gräsklippare där axeln går ut vertikalt. Principen är exakt likadant. Och det här kan man kontrollera i mellanåt. Gör det någon gång om året eller sådär för att se så att avståndet är rätt. Det kan ju skaka lite grann under året och sådär och kan komma lite ur spes. Så att det är inte fel att kontrollera det. Eller om man behöver byta tändspole. I det här fallet så får man titta efter avståndet i Briggs, vad de kallar för check chart. Och det här är då, ska då vara 0,15 till 0,25 mm. Då kan man ju använda sig av lite olika metoder. Man kan använda sig av bladmått till exempel. Jag kan tycka att det här är ganska bökigt för att de här är inte så böjliga. Och jag vill ju gärna kunna böja någonting för att kunna sätta avståndet på båda på en gång. Jag vill inte behöva sätta avståndet på ena först och sen på det andra. Utan man vill ha någonting där man sätter det jämnt direkt. Köper man en ny tändspole, som i detta fall är från Briggs, då skickar de med ett kort här som man kan lägga här emellan. Det har jag använt ganska ofta. Efter att jag köpte en tändspole. Men har man inte köpt någonting sånt, så kan jag tipsa om att man tar och viker ett A4-papper dubbelt. Det blir 0,20 tror jag, om jag inte minns fel. Ja, 0,18 till och med. Så det är ju perfekt. Det här använder vi alltså för att sätta avståndet. Och det man ska tänka på här när man lossar på den kanske den gamla tändspolen eller sätter avståndet igen på den nya som man har. Det är att man ska flytta på magneterna. De här ska inte stå här när man lossar ovanför för då kommer den att suga fast direkt. Utan flytta alltid på magneterna så att ni har dem på sidan. För då kan ni lossa utan att magneten suger sig fast mot spolen. Då. Så vi lossar. Och så tar man den uppåt så långt som möjligt. Och skruvar fast den. Sen går man tillbaka med magneterna. Se till så att de hamnar precis ovan så. Sen tar vi våra papper här. Och sen när vi lossar här nu. Då kommer ni höra hur tändspolen suger sig fast, att den dras ner mot magneten. Hör ni där? Så. Nu är avståndet satt där. Då drar vi åt. Och här behöver man inte dra speciellt hårt. Dra bara, det här är väldigt små skruv och det är aluminiumgods. Så att dra bara tills ni känner att tills det sitter. Det behöver man inte på något sätt gå galet här, för då går de här gängorna sönder så blir det inte roligt. Så. Så kan man känna så att det är spinnerfritt. Så, jag monterar tillbaka kåpan och så gör vi en provstart. Ett litet tillägg som jag kom på. Det är att vilket håll ska den sitta åt? Ofta så står detta på tändspolen. Nu vet jag inte om kameran kan fånga det, men här står faktiskt this side out. Och på andra sidan så står det cylinder side. Så den här ska alltså sitta mot cylindern. Och denna sidan utåt. Jag brukar också ta för vana att den sidan som jordkabeln ska sitta på
ska alltid vara mot cylindern. Så. Den gick ju precis som den skulle. Detta avslutar klippet kring hur man sätter avståndet mellan tändspole och svänghjul. Gillar du det här klippet, ge mig en tummen upp. Kommentarer, tankar, egna erfarenheter, skriv dem här nedan. Och glöm inte att prenumerera på kanalen, det är absolut det bästa betyget som ni kan ge mig. Och det gör ni med att klicka på loggan här borta och klockan här nere. Då får ni också ett pling från YouTube när jag släpper ett nytt klipp. Och har ni missat min klipp kring 5 anledningar till varför din motor inte startar, så det är ett bra komplement till denna video. Och det kommer här. Tack för att ni har tittat. Och tills nästa gång så får ni ha det riktigt gött. Hej!